Just nu så är jag precis nybliven svensk mästarinna och det är jättestolt över. Det är härligt att vara tillbaka i den blågula tröjan. Jag är ju en utav världens bästa cyklister, så krasst är det. Om jag ska skryta lite över mig själv så är det faktiskt så. De som kommer och ser på damcykel blir oftast väldigt överraskade över att det är ordentliga cykeltävlingar och att vi kör offensivt och tjejerna ser vältränade ut och det är ingen konstigheter egentligen, bara det att vi inte får den uppmärksamheten som herrarna får. Och... Så jag känner att nu har vi börjat stå upp lite själv då, och kräver lite uppmärksamhet och mer rättigheter än det vi har haft. Det begynte i fjor med att en del profilerte kvinnocyklister önskade att la en kampanj för att vi skulle cykla Tour de France. Och det har då ändt med att Tour de France arrangören har lagat ett ritt för oss på förmiddagen för gutta går i mål på Champs-Élysées. Och när så stora arrangörer som Tour de France börjar se på damerna, så kommer det fler efter och det blir mer intresse. Själv så ska jag vara kämpförnöjd hvis jag klarar att få till topp 10 och kanske en podiumplacering här då. Men jag hoppas att sånt som Ladies Tour of Norway som vi får nu kan vara en sån där som man kan ha där uppe och verkligen sträcka sig mot då. Det är helt fantastiskt att få komma hem och få tävla på hemmaplan och visa fram vårt land och våra länder och Skandinavien, och de kommer älska det, och det är helt övertygad om.